Mitt namn är Emily och jag tillsammans med mitt team vill önska er varmt välkomna till Synoptik här i Bålsta centrum. Vi har glasögon för alla åldrar och alla stilar. Synundersökning bokar ni enkelt via vår hemsida. Det går också bra att slå oss en signal. Och vid eventuella frågor är ni självklart varmt välkomna in till vår butik. Jag tackar för mig. Ha det gott! Vem pratar du med? Vad menar du? Jag pratar med murmlarna. Där är de! Kan du peka ut de gröna murmlarna? Snyggt! Visste du att 2 av 3 barn med synfel börjar skolan utan att felen upptäcks? Därför har vi på Synoptik tagit fram en magisk sagobok så att du kan testa ditt barns syn hemma. Välkommen till Synoptik. Och med det tackar jag för oss. Hoppas vi ses här på Synoptik i Bålsta centrum. Hej, här sitter José och ska förstora en ring. Ja, då måste man såga lite grann, att lägga en bit emellan det. Att genom att det är stena måste man lägga en bit emellan. Kul att du tittar in till Hosés ateljé. Och nästa vecka blir det mera smycken. Välkommen då. Hej då! Tore Bitvett har sommarpriser nu under hela sommaren. Vi erbjuder från den lilla tvätten till en liten och stor rekond. Vaxning, polering, lackförsegling, keramisk behandling, vaxning av husbil, husvagn, ja allt inom bilvård. Så ring oss gärna på 070 571 7000 eller boka en tid på torebitvätt.se. Vi finns ju nere på Spjutvägen 3 i Draget, port 23A. Så du är hjärtligt välkommen. Så ge din bil, eller husvagn, eller husbil, lite kärlek. Vi hörs. Tack ska du ha. En trevlig sommar. Hej då! Här tvättar vi bilar, husvagnar och lätta lastbilar. Rekonder, ja, gör bilen ren och snygg invändigt. Nu utför vi även klätseltvätt och skinnbehandling. Alltså gör skinnklätseln ren och smörjer in den. Thank you.
Hej och välkommen till Tore TV. Nu är vi till någon kort notis. I söndags förmiddag nu inträffade en drunkningsolycka ute på Sigtuna fjärden. I torsdags öppnade en ny butik i Båstad centrum. De har öppnat 30 butiker i Sverige. Det var många som besökte butiken under torsdagen. Normala varor, onormala priser. Ja, under lördagen då hade HQF en minimässa i Fridegård. Och de passade också på att fira 10 år i år. Vad är syftet med den här mässan nu? Syftet med mässan är att vi ska som förening visa upp att vi fyller 10 år, HQF. Och också visa vilka medlemmar vi har. Så vi har ju över 25 medlemmar idag som ställer ut. Och totalt är vi 65 medlemmar. Och i och med att vi firar 10 år så vill vi bjuda in allmänheten och fira med oss. Det är syftet. Och det här är lokala företag som är här nu? Det är helt lokala företag som verkar och bor i Bålsta, eller Håbo kommun. Och vi har ju som sagt 65 medlemmar idag. Det är kvinnliga företagare. Det kan ju vara bra att poängtera i det hela. Så det här är ju en företagarförening som är för kvinnliga företagare. Eller företagsamma kvinnor som vi säger. Kvinnor som vill starta företag också välkomna. Är det här någonting återkommande nu? I år så firar vi ju 10 år. Ja, det kan det bli. Det vet vi inte. Just nu så har vi tänkt att ja, men vi har ju haft den här typen av evenemang tidigare. Så att vi får väl se var det slutar, tänker jag. Okej, tack så mycket. Tack. Tack för att du tog tid att titta på Tore TV denna vecka. Du kan alltid se den här sändningen på YouTube, Tore TV, eller Facebook, Tore TV, eller min hemsida, toretv.se. Och på måndag, då är jag tillbaka i ett nytt program igen. Tack ska du ha, hej då!